blev väldigt, väldigt ofta avvinkad för offside. Här lite bilder från första, där Chilufya var ruskigt pigg för Djurgården. Lite synd, kan tyckas att han byttes ut redan efter 45 minuter. Han hade nog kunnat hitta på en del här i andra också. Här till exempel låg han bakom Walkers möjlighet. Och här ett annat distansskott där bollen stack iväg. Och så nicken då från Danielsson, där ska det vara mål. Men bollen utanför. Och istället så var det Kristiansund som gjorde enda målet innan pausvilan. Hoven vann nickduellen med Une Larsson. Och nickade den bollen förbi Brottveit. Berkroth hade sista anfallet i första halvlek, men hans boll fångades in av dåvarande målvakten Beglarian. Här bilder från andra. Kostic har byttes in, krockade med Mbaye. Chans för norrmännen, men enkel räddning för Vajo. Och så friläget då för Alio Badji som vek in framför Syke, men sköt rätt på sin landsman Mbaye. Ytterligare ett läge här för Badji. Nick på mål, men utan någon egentlig kraft i avslutet. Alexandersson byttes in, kom inte till för Kristiansund. Här Badji igen med passning mot Kosica. Och ett läge som styrdes via utespelare till en resultatlös hörna. Farligt blev det dock när Radetinas får bollen här och nyper till. Mbaye räddade och fick tag på den här bollen också. Och Kristiansund avgick alltså med segern. I found peace in your vibes. Can't show me there's no point in trying. I'm at one. And I've been quiet for so long.